ってな。うん。Jag har redan skaffat fett. Här lyckas jag byxa till dig. Vet du vad det är på regnbågsskjortan? Nej. När jag satt och spelade i Skyrim Island. Där. Ja, jag rullar upp och springer. Nice. Jag vet inte ens precis om jag vill XP'n. Take the bear seed. Åh! Det finns inte massa seeds. Ja, jag åt upp seeds. Vad var det en camper? Råkar det? Det där. Måste jag springa upp och hämta det hos dig? Ja. De ser ut som en jävla bandit. Det ser ut som en jävla typ kock. Oh yeah! Kommer du inte att löv är ett mage just nu? Jävla ryggen då. Hur ser det ut? Alltså, du ser bara biff ut. Gult va? Är det skägg? Ja. What? Kolla på dig själv, varför fick du så mycket skägg? Hade jag så mycket skägg igen? Det växer skägget hela tiden. Vänta, kolla. Lukas, wild male. Nej, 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 för mig står det put the rare flower in last item slot to feed. Ja. Åh jävlar! Åh jävlar! Och så ska vi ha ska vi ha hide eller ska vi ha kött? Kött, tror jag med. Jävlar, ja. Yxa. Och jag får hide också. Ja, men man får både och, men alltså man får mest av denna. Jävla 14 raw meat. Jag fick 11. Så var det arm borde ha varit här. Nej, vi har problem. Okej. Okay. Kan du hjälpa mig? Nu, vi tar bort trädet. Asså, alltså, hur? Och nu! Du, jag har jättemycket hides, så när du bygger hus ska jag bygga ett hide sleeping bag. Shit, vänta. Du slår med en pickaxe som du drar på här. Och så får du bara fjärde det. Åh, oh, vad fint med solen lyser in. K. Men här, kolla. Två stycken gubbar. Får du titta på min skärm? Fan nöjd. Två stycken gubbar. Jaha. Står det typ här. Är det bäst? Det är om man ska kunna göra så här. Men det är i alla fall vatten ur glas. Åh, oh, man fick det. Åh, oh, shit, det fick man inte förut i då. Nej. Vad ska vi... Här på andra, kolla här på andra sidan är det en massa stegosaurus, så de är ju snälla. Ja. Och de kommer ju skydda oss ifall... Ja, och det kan bli deras män. Men vi kan tämja en sån jävel. Åh, oh, jävla wild male tribe. Tribe. Trek. Se fan inte vad det står för det. Trike. Jävla vad sex vi är! Okej, då kan inte slå oss nästa igen. Sådär. Här är du säkert. Alla sprang iväg så fick är det sån farlig? Nej. Alltså, de kommer flyga iväg. Nej, han är kvar. Det är när vi slår dem som har flyger iväg. Nej, men det här är ju värsta stora stället som vi kan bygga på. Akta en jävla bock. En dilo. Kolla, här uppe är det ändå lite fint. Ja. Här är det ändå nära till skogen också. Ja, vi förstör allt det. Så ingen försöker sig inte slå på det bara. Det är nog jävla kvar. Jag vet inte om de är aggro av varandra också. Jävla kameraskakar. Oh, ja, när de är i närheten, ja. Men de kommer inte effekta vårt hus, va? Det finns inget sätt man skulle kunna göra. Har du inte slå på dem? För jag tänker liksom, så att inte huset blir... Oh, jävlar vad mörkt det blev! Har du inte natten förut på oss mig? Ja.
Det är det där. Jamma. Tre. Åh. Oh. Jävla. Hacker. Gamma. 100. Är du igång med att jag har råd? Vill du ha mer? Alltså, 80, det kallas 80 ved för en foundation. Ligger de här för dig? Det ligger inga där för mig. Ja, där borta är stenen, eller har de stenarna? Ja, jag är så tung som att bygga. Ja. Det saknas två stycken, för att få fyra stycken platser. Jag har bara byggt två stycken. Jag har sett ingenting. Ja, det har jag. Gamma 1 är inte standard, verkar det. Så där, det här ser ut. Jävla buss det var för dig. Nej, det var sin buss. Jag råkar inte lika demolish. Fan, lyckas du? Det är därför man måste hålla inne på demolish. Så du kan hinna klicka för att ta bort det. Ja. Jag har en känsla att vi måste öka den här resource harvest grejen till 2 eller 2,5. Ja. Det var ingen dodo. Det var ingen dodo. Vad fan måste komma? Det är 5 stycken. Vad jävlar. Spring Lukas. Men de kommer förstöra oss där. Och jävla ni är inte som mig. Det är därför vi behöver ha spjut. Aj jävla, han är fan stark. Jag går då. Jag går då. Ja, då. Vi stämmer oss. Nu är jag nästan som mig. Jag kommer också då. Asså, han gräddade till oss! Han spårar för sig. Åh nej! Har du nästan slagit ihjäl honom? Nej, det är så blodigt. Det är 2 stycken. Åh, jag är tired. Och jag är också död. Det är lugnt, Lukas! Jag aggrar! Oh, vänta, den sover! Vi kan tämja den! Döda den inte! Ted, nej! Den sover för en skuldsen! Alltså, det är perfekt, ett slag för att släppa den. Det är slaget som står bakom, slår den. Och sen bröst. Ja. Nej, du puttar bort mig! Va? Du går för långt bort! Va? Om du är för långt bort, så puttar jag till dig. Seriöst? Nej, jag får inte vara mer än 150. Skönt du då, nej? Nej. Vad fan är hemma hos oss? Det är här, jag är. Varför är det så för? Ah, det var där man kunde ställa in. Jaha, det var det host tether rage. Jag trodde att det var liksom host, att hur långt, vet du, folk kunde joina ifrån. Det var fan, jag behöver ju fetch. Nej, inte till! Men vad är det? Här är min kropp. Jag får solbrillor på mig. Och vet du vad jag gör sen? Jag tar fram min yxa och jag hugger min kropp. Jaha. Sen fick jag en massa raw meat. Han vill bo här uppe. Nej, men vänta, vad är det där? Level 13! Ja. Det är en dinosaurie här, level 13. Oh, fan. Kan inte göra någonting annat. Han springer, han flyr. Jag kommer tillbaks. Va? Aj. Kom då! Tja! Vänta, vi slår med knivna. Jag har inget här. Han sover! Okej, jag lägger in lite raw meat. Så. Jävlar vad käkt det går! Har du lagt in? Ja, men han måste äta också. Den är fan äter. Och jag lägger in Narcobar också. Level up. Så jag fick en äta lite Narcobar. Sådär, nej, låta. Åh, han spelar 26%! Jävlar. Okej, jag kan ha ett öga på honom.
Okay. För jag måste stå där och mata Orca Berries innan han liksom vaknar. Mm. Steam has finished outing Primitive Plus or Total Conversation. Du ska bli våran lilla polare. Jag vill ha level 13 bil och snart. Det finns chatt hemma sen va? Jag har Hive på mig förresten. Va? Name your Dilophosaurus. Jag vet. Va? Jag kan nämna honom. Kan du? Ja. Vad ska ni heta? Bonkerman. Men är det här Bonkerman? Nej, det är inte Bonkerman. Det där känner jag är en liten... Mohammed. Nej. Nej, inte Mohammed. Jävlar, det börjar regna skött. Trine. Ja, man kan ändra. Nej, vad händer med elden nu? Man kan ändra namn där som mest. Ja, elden fortsätter. Okej, U är stanna. J är kom. Vad fan gör du? Jävla idiot. Okej, okay, men han har kött i sitt inventory. Så han kommer inte dö. Måste han äta först. Men då, vi har asmycket kött här. Det är gone. Ja, det är bra. Jag vill ha mat, för jag har skött sen. Men vi kastar då och bygga väggar och skett. Ja, jag ska bygga snart, jag ska bara bygga till sista foundation. Ja, jag gör. Och så tänkte jag vi kan bygga en övervåning. Ja. Och så ska han stanna där. Så jag ska gå och börja. Jag ska gå och... Jag ska bygga... Behöver vi varsin bädd? Hide behöver vi. Dodo, vad är du? Okej, men han stannar där. Ja, jag kan. Kolla mitt skägg! Jävlar, har jag skägg? Åh jävlar, jag har skägg! Det var inte smäxigt. What, du ser mer biff ut än mig typ. Jag är mer biff än dig. Jag har större magmuskler än dig. Jag har aldrig tränat mina ben sedan jag var 2 år. Det har jag gjort hela mitt liv. Däremot så har jag inte tränat mina smalarmar så mycket som du har gjort. Och jag har inte tränat mina fötter heller, fast det är inte du heller. Jag har världens minsta fötter. Och inte mina lår heller. Men jävlar, hur fan tränar jag nacken och skit? Jag vet. Jävlar. Fan biffnacke. Tror jag fan inte tror det här. Jävlar. Åh! Oh. High quality beard. Åh! Oh.